Ja, då ska vi ta oss en titt på hur man loggar in från en dator på våran YouTube-kanal. Och då börjar vi med att öppna Internet Explorer nere i vänstra hörnet där. Och skriver in www.youtube.com. När man väl är där går man in i högra hörnet och klickar på login. När man då kommer till den här sidan så fyller man alltså i tbahudding@gmail.com där det står e-post. Och som lösenord fyller ni i det lösenordet som ni har fått via mail. Ja, nu har vi alltså kommit in på YouTube-kanalen. Det man gör är att man går, där det står ladda upp, uppe i högra hörnet. Bredvid där klickar man på det lilla kugghjulet. Då får man upp fönstret som det står videohanteraren. Och det är där man klickar för att se alla videos. Ja, och här ser ni då alla videos som vi har på YouTube-kanalen. Varsågoda.